genom att leva så som jag alltid har levt mitt liv. Försöka anpassa mig till det samhället som man tror är det enda rätta. Så jag har mått väldigt dåligt. Det är så himla obehagligt inte. Jag var väldigt trött på den normala tillvaron. Tillvaron där det inte hände speciellt mycket. Alltså, folk är ju ner sig totalt. Liksom. Det är inte roligt längre. Att det bara handlar om prestation. Jag känner mig lite låst som en liten fånge. Jag vill bara slå sönder någonting. Start to be creative, like for real. En jävla oro, sorg och stress. Alltså, om du kan känna lycka i den liksom, största smärtan. Det är en bra start. Liksom. Alltså när man kommer över tåggränsen här så bara kände jag det var så här lite barnsligt glad liksom. Så just här den här perioden har ju frihet utökas till att släppa taget. För första gången kanske i livet. Smärtan är så olidlig så att man är beredd att offra tryggheten för att slippa smärtan. Då kan det hända någonting. Och här på Ängsbacka så uppmuntras man ju istället att stanna med känslorna.